Hallå? Hej! Stör jag? Du låter stressad. Tanksprid som alltid. Nej, jag har nyss vaknat så jag käkar en macka. Ja, vad är du på? Topp och trosor, vadå då? Vadå? Hur då? Har ni gått till en klinik? Men förlåt. Grattis. Grattis. Johanna? Nej, jag heter inte Johanna. Fan, Johanna. Jenny, kommer du ihåg mig? Ja, men du känner ingenting till. Varför inte känna någonting till? Men vad vill du? Jag har det. Jag har väl rätt pengar. Ge honom inte pengar. Jag vill inte ha pengar. Nej, men vad vill du då? Jag kan bara snacka lite. Vet du vad jag vill? Jag vill aldrig mer se dig. Spionerar du på mig, eller? Det är slut, fattar du?